Då var det dags för en Nocco-video, en kanske vårt sista Nocco-video. Och idag sänder jag mig. Och vad ska du testa för Nocco idag? Idag har jag fått en Nocco Focus Cola. Koffein. Nej, inte koffein. Nej. Koffein. Nej, koffein, ja. 180 milligram. Sockerfri och kolsyrad. Och jag dricker den här idag. Just Ruby, hallon. Ja. Cola, jag är lite spänd på den här faktiskt. Du har varit den, men den smakar inte som en riktig cola. Den har stått i mitt kylskåp i flera veckor, så nu... nästan månad. Så nu jäklar ska den... Nu kör vi här. Drickas. Vad tycker du om design? Jag tycker att den är helt... Ja, jag tycker den är snygg. Jag gillar ju svart och... Ja, det gör jag också. Så jag gillar att svart också. Mm. Men att de skriver cola i fokustexten här bak, i strecken här, tycker jag är lite häftigt att de skriver så, för så har de inte gjort tidigare. De har ju ändå design på den, så du testar ju design 3 då. Nu kör vi. Åh, hej. Åh, hej. Klick, klick. Och doft, känn doften. Ja, du doftar kol. Du doftar ju iglo. Ja, det gör det. Oj, nu fick jag lite kladd på näsan. Ja, vi tar lite snor, det gör ingenting. Nej, det var lite, jag fick lite kladd från burken när jag öppnade. Det kanske man kan frysa ner, så får man en igloglass. Iglokola har de tagit bort. Ja, då kör vi. Hej då. Ja. Jag tycker den är lite skummig. Jag tycker den var god. Du tycker det? Eftersom den påminner om igloglassen, det är därför jag tycker den är god. Ja, det kan ju vara det. Ja, nej, jag tyckte den... Du tar alltid lite skvättar. Du tar inte så stora kunkiga som jag gör. Nej. Alla kör vi olika. Ja, men den får... Var den bättre? Nu vet den här Black Orange som hade cola. Sen var den här bättre. Hur många betyg fick den? Ja, men det... Jag tror det var 4, tror jag. Eller 4,4. Ja, men detta är en 4,5. Oh! Samma som Juicy Breeze och Tropical. Jaha. Jag tror att du tyckte Juicy Breeze kanske var lite godare. Mm, kanske. Det är inte en av mina favoriter. Du tycker den är godare än vad jag tycker. Hade du kunnat dricka upp den? Eftersom att det är cola. Ja, det hade jag nog. Mm. Så den smakar inte samma nock. Det är inte samma nock och eftersmak, är det inte? Nej. Du hade kunnat blindtesta det med vanlig Coca-Cola och Pepsi Max och allt. Och den var väldigt lik Iglo-glassen. Ja. Alltså jag tycker att Black Orange är en bättre cola-variant. Men det tycker inte du. Tycker att den här var bättre? Ja, jag tycker den här var bättre. Jag trodde inte du skulle tycka den var så god. Jag tycker att den är lite blek. På ett sätt. Nej. Ja, men alla är olika. Ja, ja, den var klart godkänt från mig, det måste jag säga. Ja, den rekommenderar jag, guys. Fokus cola. Här har ni den. Koffein och 18 gram socker, 330 ml dryck. Vad står det annars på någonting? Ja, grön teextrakt på baksidan. Ja, så? Jag kollar där. Ser du? Ingredienser, grön teextrakt och vitaminer. Mm. Ja. Ja, ja. Jag vet inte vad grön teextrakt är för något. Grön te, det är ju så örter och sånt. Är det bra? Ja. Det kan vara bra. Örter. Kanske Nocco börjar bli hälsosamt. Nej, jag skojar. Så långt ska vi inte gå. Jag skojar bara. Ja. Men du har också testat den här. Ja, du har testat den. Var det trevligt? Mm. Jag har druckit den här. Vi är i maten också. Drack jag Juicy Ruby. Nästa gång får det bli någon julenocco. Om de nu släpper dem ny. Skumnisse. Smultron, den har du redan testat. Ja, eller bara en skumnisse överhuvudtaget kanske. Ja, godis då. Ja. Vi får se om Nocco tar en ny julenocco. Nu till. Mm. Vi får se, eller vi. Ja, vi får se. Då säger vi gilla. Kommentera. Och prenumerera, se på. Din ringklocka. Och dela och drick. Nocco. 2 Nocco-burkar. Ja. Det är inte våra favoriter, är det inte? Ja. Nej, men helt okej. Vi ses, nu tar vi en slut så avslutar vi. Hej då. Tjohej.